Yeah.
Bra Smilla! Bra! Duktig tjej! Bra gumman! Nej, inte där! Nej! Åh, vad bra! Åh, det är bra! Det är bra gumman! Ja, det är bra! Ja, det är bra! Åh, bra Smilis! Bra gumman! Det var bra Smilla. Det var bra gumman. Aj, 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 aj. Oh, gumman. Oh, det gjorde det bra.